Den svenska kungafamiljen. Sverige har varit en monarki i flera tusen år. Vi har haft över 70 kungar som vi känner till. Här är Gustav Vasa. Under Gustav Vasas tid på 1500-talet bestämdes det att bara en son till kungen kunde ärva kronan. I början av 1800-talet hade vi ingen kung i Sverige. Då åkte vi till Frankrike och hämtade Napoleons general, Jean-Baptiste Bernadotte. Den svenska regeringen tänkte att Sverige behövde en helt ny kung. Och sedan dess har släkten Bernadotte regerat i Sverige. Det här är Sveriges kung, Carl den 16 Gustav. Han föddes 1946 och har varit kung i Sverige sedan 1973. Drottning Silvia föddes i Tyskland 1943 och träffade kungen under OS i München 1972 där hon arbetade som tolk. Drottning Silvia talar svenska, tyska, franska, engelska, spanska, portugisiska och svenskt teckenspråk. Kungen och Silvia har 3 barn. Victoria, Carl Philip och Madeleine. Kronprinsessan Victoria är äldst. Det är hon som får ärva tronen efter sin pappa. Då blir hon Sveriges drottning. Victoria är gift med Daniel. De gifte sig den 19 juni 2010. Victoria och Daniel har 2 barn. Stora syster Estelle föddes 2012 och lillebror Oscar kom 4 år senare. Victorias lillebror heter Carl Philip. Han föddes 1979. Och 2015 gifte han sig med Sofia. 1975 kom ett förslag från regeringen att även en dotter skulle kunna bli regent. Och när Carl Philip var 1 år ändrades reglerna. Då blev det istället hans syster Victoria som blev kronprinsessa. Sverige var den första monarkin i världen där det blev möjligt för en dotter att ärva tronen. Yngsta dottern i kungafamiljen heter Madeleine. Hon föddes 1982. Madeleine är gift med Chris och de har 3 barn, Leonor, Nicolas och Adrienne. Carl den 16 Gustav har varit kung i Sverige i 50 år. Redan 2018 slog han rekord. Då hade han varit kung längre än någon svensk kung tidigare. Vår kung efterträdde sin farfar, Gustav den 6 Adolf, som regerade i nästan 23 år. Hans son, Gustav Adolf, som var kungens pappa, omkom i en flygolycka 1947 och han aldrig var kung i Sverige. Carl Gustav var då knappt 1 år gammal. Kungen och drottningen bor på Drottningholms slott i Stockholm. Och deras arbetsplats är på Kungliga slottet. Kungafamiljens arbetsuppgifter är att representera Sverige. De besöker andra länder och kungen öppnar också riksdagen varje år. När du möter någon i kungafamiljen får du inte säga du, utan du säger Ers Majestät när det gäller kungen och drottningen och Ers kungliga höghet när det gäller prinsar och prinsessor.
Kungen betalar skatt. Han har rätt att rösta, men gör det inte. Kungen och drottningen kan inte åtalas för brott. Det var lite om den svenska kungafamiljen.